Hej! Leker grabbarna med dig? Ja. Pysar grabbarna med dig? Ja, är det kul? Är det roligt? Pysar de med dig? Ja. Hej! Hej! Vill du vara med dem? Hej! Oj, det ser ut som att man får så nysa sig. Ut hans mun. Akta dig till skydd! Ah! Kastar du ondlingar? Det kommer! Kastar du ondlingar, Mille? Pusar grabbarna med dig? Nej! Han kastar ondlingar för han kommer bli stort! Kastar du ondlingar, Mille? Säger de det, grabbarna? Jag tycker det ser ganska snäll ut, ja. Ja. Busar de med dig? Ja. Han spottar ut ondingar! Vad säger de? Ah, det finns inga ondingar. Här finns inga ondingar. Han spottar ut ondingar! Inte på mig i alla fall.